Hej! Dags för en ny veckans utmaning som vi på Utebarn gör tillsammans med Gneis. Denna veckan ska ni få bygga en flotte till en liten nalle, eller en stor nalle men då behöver ni lite större virke. Vi tänker att man kan göra flottar på lite olika sätt. Vi tänker göra en enkel variant. Vi hittar några pinnar. Vi knyter runt lite snören på olika sätt. Det här handlar om att barnen ska få konstruera någonting, göra någonting med egen fantasi. En liten flotte, kanske behöver vi binda fast nallen så att nallen inte åker ner i sjön. Vi kan också bygga flottar av vinkorkar och gummiband, vi det har vi testat, funkar jättefint. Mm. Ut och bygg, lekis i någon sjö, i havet eller kanske till och med en stor vattenpöl om det har regnat mycket på sistone. Lycka till!